Jag det om igen pratar. Okej, här gör jag vanligt armlås. Men jag gör misstaget, jag håller inte ordentligt om armbågen så hon drar undan. Det jag gör är att jag byter och drar in mitt skenben rakt under hennes haka. Upp med höften och dra ett armlås. Kolla här en gång till. Så här kör vi till armlåset. Där. Där. Är ni med? Direkt byt ut höften. Den här. Har man det så här så kan man låsa ut med sina fötter. Men vi drar bara rak armlås här. Tack!